Börja sittandes på dina hälar längst bak på mattan. Om det är knepigt att komma ner med sittbenen hela vägen ner mot hälarna, så placera någonting under dina sittben. Det kan vara en ihopvikt filt eller handduk eller ett yogablock. Placera händerna på dina lår eller på knäna och låt axlarna sjunka från öronen. Börja med att bara mjuka upp nacken genom att rotera huvudet i mjuka, stora cirklar. Släpp på spänningar i nacken, mjukna i dina axlar. Och sen byt håll och rör huvudet åt andra hållet. Så stanna upp. Och låt sen huvudet bara falla bak av egen kraft utan att pressa någonting. Bara låt det falla så långt det kommer. Och känn hur det sträcker på framsidan av halsen. Och kom tillbaka upp. Placera vänster hand i golvet snett bakom dig och höger hand på vänster knä. Andas in, hitta längden i ryggen och lyft bröstkorgen. Andas ut, vrid mot vänster sida. Och kom tillbaka till mitten. Byt plats på dina händer, så placera höger hand snett bakom dig, vänster hand på höger knä. Andas in, hitta längden i ryggen och andas ut, vrid mot höger. Lyft bröstkorgen lite upp mot taket. Och andas ut, kom tillbaka till mitten. Placera händerna lite högre upp på dina lår och bara rulla dina axlar bakåt och framåt. Mjuka upp skulderbladen. Gör vad du behöver för att släppa på spänningar och mjuka upp dina axlar. Andas in och andas ut. Sträck dina händer så långt fram du kan. Fortsätt att behålla dina sittben mot dina hälar. Kom upp på dina fingertoppar och vila pannan mot mattan. Andas in, lyft huvudet och andas ut. Vandra dina händer mot höger sida. Så skicka ut händerna utanför mattan och mjukna in. Fortsätt att låta sittbenen sjunka ner mot hälarna. Andas in och vandra mot mitten. Och andas ut, vandra över mot vänster sida. Och sjunk ner med huvudet. Andas in, kom upp och plantera nu hela handflatorna i underlaget. Ta dig upp till alla fyra så att dina höfter är över dina knän. Vik in dina tår och vandra framåt med händerna så långt fram du når. Vi ska in i valpens position, så antingen låter du bara bröstkorgen sjunka ner mot underlaget eller plantera någonting under din bröstkorg. Det kan vara en filt, det kan vara block, det kan vara böcker. Och låt bröstkorgen sjunka ner. Behåll dina höfter ungefär över dina knän. Vila pannan eller hakan i underlaget. Så välj hur djupt du vill gå här. Och vill du stanna längre i den här positionen, så pausa videon ett tag. Och tillåt dig att stanna ett tag för att få en riktigt rejäl utsträckning av dina axlar och den övre delen av ryggen. Annars ta dig upp, kom upp på dina armbågar. Och ta dig över till liggandes på mage. Så dina armbågar är under dina axlar. Sträck ut dina fötter. Pressa ner fotryggarna. Lyft bröstkorgen framåt. Dra dina axlar bak. Skulderblad ihop. Och låt nacken vara lång. Andas ut. Och ta dig upp på dina handflator. Vik in dina tår. Och skjut upp dina höfter till nedåtgående hund. Så det är den första hunden för dagen. Tillåt dig själv att mjukna in i den här hunden, så trampa ner en häl åt gången. På varje utandning trampar du ner en ny häl i golvet. Kanske du vill mjukna in och skicka med höfterna i rörelsen och axlarna, så gör vad du behöver för att mjuka upp ryggraden och mjuka upp baksidan av låren. Så kan du komma upp på dina tår. Böj på knäna och svanka med ryggen så att du skjuter sittbenen lite högre upp mot taket och bröstkorgen får närma sig mattan. Och på nästa utandning så börja vandra fram med dina fötter mot dina händer.
tills du står längst fram på mattan i uttanasana, en stående framåtfällning. Böj på knäna och låt magen närma sig låren så att du kan slappna av i ländryggen och bara låta överkroppen hänga ner från höften. Mjukna i nacke, mjukna i axlar och i käkar. Böj lite mer på benen. Andas in, placera dina armbågar på dina lår. Handflata mot handflata. Hitta den här längden från svanskotan till toppen av huvudet. Axlar bak, skulderblad ihop. Och börja sedan fördela vikten mellan tårna och hälen. Så vagga fram och tillbaka på dina fötter. Spreta med tårna. Och sen landa med hela fotsulorna grundade i mattan. På nästa utandning så krumma ryggen och bara rulla upp kota för kota upp till stående. Och låt axlarna sjunka från dina öron. Andas in, lyft upp armarna hela vägen upp mot taket. Dra in den nedre delen av magen och andas ut, fäll fram över kroppen. Fingertopparna eller handflatorna mot mattan. Låt huvudet hänga tungt. Kanske trampa ut dina ben lite till på plats och låt en häl sjunka neråt gången mot mattan. Andas in, förläng ryggen framåt, plantera händerna på smalbenen och hitta den här raka linjen igen från svanskotan till toppen av huvudet, axlarna bak, skulderbladen ihop. Låt nacken vara lång. Andas ut, böj på knäna, handflatorna i mattan och kliv till en planka. Kom ner på knäna och på nästa utandning så pressa skulderbladen ifrån dig och krök rygg. Andas in och låt istället dig själv sjunka ner mellan dina skulderblad. Andas ut, pressa ifrån. Andas in, sjunk ner. Och andas ut, pressa skulderbladen ifrån dig. Andas in, sjunk ner. Andas ut, pressa ifrån. Andas in, sjunk ner. Och kom till ett neutralt läge. Andas ut, böj på dina armar tills axlar, armbågar och höft i samma höjd över golvet. Lägg ner höften, sträck ut dina fötter och pressa ner fotryggarna i golvet. Dra dina armbågar bakåt, axlarna bak. Andas in, lyft upp över kroppen, stark mage. Så dra in den nedre delen av magen, lyft bröstkorgen framåt och uppåt. Pressa ner fotryggarna och låt dina armbågar vara nära kroppen. Andas ut och gå via knäna till en nedåtgående hund. Kom upp på dina tår igen, böj på knäna och svanka med ryggen. Så du kan sträcka ut hela ryggraden. Andas in, lyft upp höger ben upp mot taket. Böj knät, så vinkla upp höger höft över vänster. Ha lika mycket vikt på båda dina händer, så behåll axlarna i en rak linje. Så de är parallellt över golvet. Andas ut och kliv långsamt fram mellan dina händer. Sätt ner foten, kom upp på dina fingertoppar, hitta kontakten mellan skulderbladen och sätt ner det bakre knät i golvet. Du kan alltid vika in mattkanten eller placera något mjukt under knät för att skydda knät. Sträck ut din bakre fot. Andas in. Lyft upp över kroppen, knäled över fotled på det främre benet. Hitta ett läge som man inte är för högt upp men heller inte för djupt ner. Så hitta ett läge där din höft känns stabil. Andas in, lyft upp armarna hela vägen upp mot taket. Knäpp dina händer och låt pekfingrarna fortsätta peka upp mot taket. Så dra armarna upp mot taket, låt huvudet falla ner. Dra in den nedre delen av magen. Så huvudet bara faller bak. Andas ut. Kom ner med händerna och knäpp händerna bakom huvudet. Andas in, dra dina armbågar och axlar bak för att öppna bröstkorgen lite längre fram. Andas ut. Kom ner med händerna och knäpp dem bakom ryggen. Andas in, lyft upp bröstkorgen, dra in den nedre delen av magen och dra axlar och skulderblad bak. Andas ut. Andas in, lyft upp armarna och andas ut, händerna i mattan. Andas in, vik in den bakre fotens tår och lyft upp det bakre benet. Andas ut, vik in din främre fot i en vinkel som passar ditt knä. Så ju längre fram du har foten på ditt främre ben, desto mer belastning på knät. Så du väljer vad som passar dig. Sträck ut ditt bakre ben i linje med mattkanten. Så att det pekar rakt bakåt. Om det är knepigt att komma ner med höften, så ta block eller filt eller kudde och peta in under höger sittben.
Andas in, hitta längden i ryggen. Andas ut, skicka ut dina händer åt sidan. Och bara mjukna in mellan dina skulderblad. Så kom ner med bröstkorgen mot mattan. Antingen stannar du på handflatorna eller så vilar du ner mot dina händer med armbågarna i underlaget. Så gör vad du behöver för att hitta någon form av bekvämlighet i den här positionen. Och här kan du också med fördel pausa och stanna lite längre för en djupare utsträckning. Annars andas in. Lyft upp över kroppen, kom upp på dina handflator, andas ut, lägg över vikten mot höger sittben och skicka fram vänster ben. Placera fotsulan i golvet. Så antingen placerar du vänster fotsula på insidan eller på utsidan av ditt högra knä. Så att du kan ha båda dina sittben grundade i underlaget. Placera din vänstra hand bakom dig. Andas in, hitta längd i ryggen och andas ut. Rotera mot vänster. Så antingen med armbågen fast krokad på utsidan av vänster knä. Eller så låter du armen vila mot låret. Kom tillbaka till mitten. Och skicka tillbaka ditt vänstra ben. Vik in tårna, placera handflatorna i mattan och pressa golvet ifrån dig tillbaka till en nedåtgående hund. Så innan vi rasslar vidare till vänster sida så bara ta ett andetag här och känn skillnaden mellan höger och vänster sida. Andas in, lyft upp vänster ben. Andas ut, vik knät och stapla vänster höft över höger. Axlarna förblir i linje, lika mycket vikt på båda dina händer. Och andas ut, kliv fram mellan dina händer med vänster fot. Kom upp på dina fingertoppar, hitta kontakten mellan dina skulderblad. Och andas ut, sätt ner det bakre knät i golvet, sträck ut din bakre fot. Kanske lägg in något mjukt under knät. Andas in, lyft upp armarna upp mot taket. Knäpp händerna och låt pekfingrarna peka upp mot taket. Dra in den nedre delen av magen. Andas ut, knäpp händerna bakom huvudet. Andas in, dra axlar, armbågar bak och öppna upp bröstkorgen framåt. Andas ut, kroka loss och knäpp händerna bakom ryggen. Andas in, lyft upp bröstkorgen, axlar bak, skulderblad ihop, dra in den nedre delen av magen. Och andas ut, kroka loss dina händer. Andas in, lyft händerna upp över huvudet och andas ut, händerna i mattan. Vik in den bakre fotens tå, lyft det bakre benet från golvet och vik in ditt vänstra ben i en vinkel som passar ditt knä. Titta på ditt bakre utsträckta ben att det ligger i linje med mattkanten. Om du behöver peta in någonting under vänster sittben så använd block eller kudde eller filt eller det du behöver. Andas in, hitta längden i ryggen, skicka ut dina händer på sidan av mattan och andas ut, mjukna in, sjunk ner med bröstkorgen mellan dina skulderblad. Stanna på dina händer, fingertoppar eller mjukna ner med armbågarna och vila pannan mot dina händer. Och som sagt, du kan alltid pausa videon och stanna längre i den här positionen. Långa, djupa andetag. Andas in. Kom upp på dina handflator. Och andas ut. Lägg över vikten på vänster sittben. Skicka fram höger ben. Så placera foten antingen på insidan eller på utsidan av ditt vänstra knä. Andas in, hitta längden. Placera höger hand bakom ryggen. Och andas ut, rotera. Så antingen krokar du fast din hand vid knät. Eller bara låter underarmen vila längs med låret. Kom tillbaka till mitten. Och skicka tillbaka höger ben. Vik in den bakre fotens tår. Pressa golvet ifrån dig och ta dig tillbaka till en nedåtgående hund. Kom upp på dina tår.
Och sätt ner dina knän i golvet. Korsa benen bakom dig. Och kom till sittande. Så hasa fram något på mattan. Till mattans mitt ungefär. Placera händerna bakom dig så att fingrarna pekar framåt. Fotsulorna i golvet. Andas in. Lyft upp bröstkorgen och dra axlarna bak, skulderbladen ihop. Så se om du kan pressa upp bröstkorgen lite med hjälp av dina händer. Andas ut. Kom ner med bröstkorgen lite och flytta händerna längre bak. Andas in igen. Lyft upp bröstkorgen. Pressa golvet ifrån dig med händerna. Och på nästa utandning så lyft upp dina höfter. Upp mot taket. Låt ditt huvud falla ner och bara hänga avslappnat. Mjukna i nacken, mjukna i käke. Och andas ut. Kom långsamt ner. Och upp till sittande. Hasa fram ytterligare lite på mattan och kom ner till liggandes på rygg. Dra dina fötter mot dina sittben, så nära sittbenen som möjligt. Fötterna är höftbrett isär. Andas in, pressa ner dina överarmar och skulderblad. Lyft upp höften upp mot taket. Pressa ner insidan av dina fötter i mattan och vandra in med axlar och skulderblad mot varandra så att du kan knäppa händerna under dig. Kom upp på dina tår. Och nästa gång du andas ut, lösgör dina armar och rulla ner kota för kota till liggandes på rygg. Svanskotan kommer sist och allra sist hälarna. Så vi ska göra den här 2 gånger till. Grunda dina armar, andas in, lyft upp höften. Knäpp dina händer under dig, vandra in med skulderbladen. Kom upp på dina tår. Lyft upp höften lite högre upp mot taket. Och andas ut, lösgör dina händer, rulla ner kota för kota tills du kommer in med svanskotan och sätter ner hälarna. Så en gång till, grunda dina armar, andas in, lyft upp höften upp mot taket, knäpp händerna under dig, vandra in med skulderbladen mot varandra. Kom upp på dina tår och andas ut, lösgör dina händer, rulla ner ryggraden hela vägen ner på mattan. Sen för dina lår och knän mot bröstkorgen, krama om dig själv till en liten boll och vagga från sida till sida så att du ger ryggraden lite lätt massage. Sträck ut benen. Placera händerna på baksidan av dina lår. Så bara ge dig själv lite massage med så raka ben som möjligt. Flexade fötter. På nästa utandning så skicka benen ut mot sidorna. Placera händerna på insidan av låren. Och samtidigt som du grundar dina axlar mot golvet så dra dina rakt utsträckta ben mot dig. Cirkulera dina fotvrister. Och andas ut. Ta händerna under dina knäveck och gunga upp till sittande. Landa i mattan med fötterna ihop. Så fotsula mot fotsula. Dra dina fötter lite närmare dig. Och vagga höfterna lite. Vagga knäna. Slappna av kring höft. Andas in, hitta längden i ryggen. Och andas ut, fäll fram. Så antingen så har du händerna på dina fötter eller på dina smalben. Placera händerna där det känns okej för dig. Det viktiga här är att den här framåtfällningen sker i höften och inte i den nedre delen av ryggen. Kommer du lätt in i den här framåtfällningen så kan du komma ner med armbågarna mot mattan. Annars stanna lite högre upp. Andas in. Kom upp med överkroppen. Låt fötterna stanna fotsula mot fotsula. Här kan du antingen ta ditt yogablock eller en handduk som du rullar till en rulle och lägger tvärs över mattan. Du placerar rullen eller blocket eller filten, vad du än har, på den övre delen av ryggen. Så precis vid dina skulderblad så att den här rullen eller blocket sticker fram precis under armhålan. Och kommer ner till liggandes på rygg då. Skicka upp armarna i kaktus om det här blir en för intensiv utsträckning. Antingen minskar du det du ligger på eller kanske placera dina knytnävar knutna
på utsidan av dina höfter så att du kan vila dina ben mot dina knytnävar. Det här är Supta Baddha Konasana. Och du kan stanna i den här positionen och ligga kvar här. Kanske lite längre. Känner du att du har fått nog så kan du flytta undan det du ligger på och inta Shavasana som är den slutliga vilan. Så du väljer själv vilken position som passar dig just idag. Vill du ha en mer uppöppnande, stanna i den här. Och vill du ha en mer utsträckt vila så sträck ut dig långt på mattan. Låt dina fötter falla isär från varandra. Handflatorna mot taket och ha lite avstånd mellan dina armar och kroppen. Så när du andas in, vilken position du än valt, så låt dig själv bli lite lättare i kroppen. Och när du andas ut så tillåt dig själv att sjunka lite tyngre ner mot mattan. Och vilka tankar som än kommer till dig här, försök att bara notera dem. Och låt dem flyga och återgå till dina andetag. För att känna hur du känns lite lättare när du andas in. Och hur du sjunker lite tyngre när du andas ut. Namaste.